Och här har vi den första då, den första ni hade, eller? Han och Mag. Vad var det modellnamnet, sa du? R24. R24. Och vad kan vi säga om denna rackare? Tvåcylindrig tvåtaktsmotor med spolkompressor. Det betyder alltså att det är olja i tåget på den, fast det är en tvåtaktare. Han, istället för kompression i tåget som du har på en vanlig tvåtaktsmotor, är det en kompressor som matar luften i den här. Mm-hmm. Ja. På en diesel alltså? Ja, på en diesel, ja. Så det är en tvåtaktsdiesel? Det är en tvåcylindrig tvåtaktsdiesel utan vevhuskompression. Ja. Sug på den en stund. Ja, det är ju som en vanlig kompression uppe i kolven. Ja, ja. Men på tvåtaktar, när kolven går ner, så har du ju bränsleblandningen i vevhuset. Och så trycker han upp det via en kanal med luft och grejer. Och fram- det gör ju inte det här. Den har ju vanliga insprutare. Och så kommer luften via en kompressor istället. Och så har han smörjan i olja i sumpen, precis som en fyrtaktare. 57 så såldes det 4 stycken sådana där. Mm. Och en finns där nere på gränsen mellan Östergötland och Småland. Och sen då en järnslam där borta. Mm. Mm. Och den här då? Ja. Den här så... är ju dessutom orörd original. Det är originaldäcken på också. Ja. Vi har bytt sätesdynan på den. Ja, för den var ju så dålig. Så att vi köpte den av Skaraverken, men då fanns han i väring, så vi hämtade den ju där. Och då var det motorn i papplådor. Okej, okay. Ja. Mm. Ja. Men den var havererad, men den var, hade de liksom... Hade de renoverat motorn då, fast inte plockat ihop den? Nej, eller var det, nej. Det är ju en sån där rotskompressor på den. Det är ju två tvåbladiga kugghjul som går emot varandra. Va? Mm. Och de är lagrade i så stora vanliga radialkullager. Och det var ett sånt som hade rasat. Så att han gick en liten stund, och sen, tills han blev varm, då nöp han. Mm. Och sen när han hade stått lite, då gick han en stund igen. Mm. Ja, kompressorn sitter ju där förresten. Mm. Där. Det är ju kompressorn. Okej. Okay. Det finns en i Skåne, som en Ferguson med sån här motor, som de har renoverat och snyggt. Och det var på en stor gård, de hade köpt den för att ha den och köra på fordbordet med. Jag skrapar rent och grejer med. Men de fick sluta med det, för det har rört för mycket på kor. Alltså, ja, för det... Han har ju kunnat kopiera. Ja, jag tänkte säga det. Hur är det med förbränning på en sån här? Oja, det är skit. Ja. Pass på den. Det här är egentligen en för sin ålder väldigt, väldigt avancerad traktor. Ja. Han har riktig differentialspärr. Han är rätt så hög i markfrigången. Han har riktiga styrbromsar. Han har två växellådor. En högregisterlåda och en lågregisterlåda. Mm, mm, mm. Men som sköts på samma växelspak. Aha. Så mitt i friläget på låglådan kan du dra spaken rakt bakåt, och då kommer du till högerregisterlådan. Ja, ja. Så att det är höger, ja, men inte en separat höger- och låglåda. Nej, nej, nej. Men vad har ni använt till här? Alltså, sen han har gått med snöslunga. Det är en snöslunga bakom. Ja, ja. Och han har sett ett fan med det, kan jag lova dig. Det är 24 hästkrafter, men det är de minsta hästkrafter du kan tänka dig. Alltså, ja. Det är en svag. Samtidigt får vi säga att han var seg. Ja. För att vi har en snöslunga, den är Laraverkens. Mm. De skrev i sina broschyrer att snöslungan behövde 40 hästkrafter. Mm. Och den har 24. Det gick inte så fort, men det gick. Ja. Han är sån också, så att han kan gå på toppvarv. Okay. Börjar han falla i varv, då ramlar han rätt igen. Ah, okay. Ja. Det är liksom ingen... Jag tror att svänghjulet är gjort i pressat smörpapper. Det är vridmomentet. Ja, det är ungefär så. Okay. Det är ungefär så. Alltså, det är en förkammare diesel. Mm. Och det betyder ju att det går luftspiraler på den, så jag måste värma den innan jag kan starta. Han sa lite mer då. Och den här köpte ni 1965? Ja. Ibland hoppar jag en gång på första varvet, och ibland är han fanlig.